Idag kommer riksdagen att rösta om det kommunala vetotsvara eller icke vara. Och Socialdemokraterna vill ha bort det kommunala vetot. Varför vill de det? Jag har med mig Mattias Bäckström Johansson. Välkommen hit. Du är Sverigedemokraternas energipolitiska talesperson. Ja, vad säger du om dagens omröstning? Vad tror du? Den är ju viktig just för att stå upp för det kommunala självbestämmandet. Att det ska ju givetvis vara de lokala politikerna som bestämmer om det ska byggas vindkraft i en kommun. Det ska inte vara riksdag eller regering. utan Det ska ju vara de politikerna som är närmast medborgarna. Och här har ju vi tagit strid mot det här förslaget under lång tid när man redan i förra valet pratade om att man ville se över det här och eventuellt ta bort det. Och nu lät ju Socialdemokraterna en miljöpartist utreda hur man då snabbt skulle kunna avveckla det här redan innan valet Just i år. Men nu som väl är så ser det ut som att vi kommer stoppa det idag och där Sverigedemokraterna faktiskt fäller avgörandet i riksdagen. Ja, precis. Och det, är, det är ni som har gått ut hårt mot eh, att man tar bort det kommunala vetot och ni får avgörandet. Det är så alltså? Så ser det ut att bli och ja. det är något som glädjer mig med att vi måste ha likvärdiga villkor mellan kraftslagen. Men just framförallt den här demokratiska aspekten av att det är inte är och som ser de här lokala medborgarna vars boendemiljö påverkas eller hur det påverkar turism, lokalt eller andra näringar som finns. Utan det är ju faktiskt ju de lokala politikerna och som har inom ramen för det kommunala självbestämmandet ett planmonopol och är de som ska få vara med och fatta de slutgiltiga besluten. Och då är det viktigt att vi ser till att det här blir intakt. Och även regeringen tillstår det i sin egen proposition att man skapar en gräddfil för vindkraften och att den skulle få en särställning i miljöprövningar, vilket är helt orimligt. Mm, för att Socialdemokraterna de är ju väldigt angelägna om att avskaffa den här vetomöjligheten. Mm. De får Vänsterpartiet och de får Miljöpartiet med sig. Varför är då Vänstern och Socialdemokraterna framförallt så angelägna om att få bort det kommunala vetot? Jag ska kanske inte stoppa ord i deras munnar fullt ut, men jag tror att de har målat in sitt hörn med att de har ställt till det inom energipolitiken. De har valt bort kärnkraften. De har hållit på med lagstiftning och miljöprövning mot vattenkraften som gör det svårt för den. och De har infört skatter som har slagit mot kraftvärmen. Och då är det väldigt mycket effekt vi har tappat. Och ett av få kraftslag som är kvar då, som är fossilfria har varit vindkraft. Men som har den stora nackdelen av att den är väderberoende. Men att det är egentligen då det enda man kan satsa på. Jämte det så har ju vindkraftsindustrin legat på ordentligt om att man vill ha det här snabbspåret för att kunna bygga ännu mer, ännu snabbare. Mm. Mm. och Där så har man ju uppenbarligen fått stort gehör från vindkraftsindustrin hos Socialdemokraterna när man har gått de här lobbyisterna till möte om att eh, försöka avveckla det kommunala vetat. och Då tycker jag att man ska ha med sig att Innan 2009 så var det en prövning att då fick man göra det genom en detaljplan vilket har en högre rättssäkerhet. Men det var inte vindkraftsindustrin intresserad av då utan man ville ha det här snabbspåret med ett kommunalt veto och då avskaffade man en dubbelprövning som ägde rum. Och nu är man inte ens nöjda med den här förenklingen utan nu vill man avskaffa förenklingen för att det ska gå ännu snabbare och man ska få mindre att säga till om. Och Det är helt orimligt att man någonstans skuffar undan demokratin och tycker att de här demokratiska processerna inte är viktiga utan att man då ska istället få den här typen av gräddfiler som inget annat kraftslag har överhuvudtaget. Ja, för det var min nästa fråga. Varför är det så viktigt med kommunala vetot? Det, det ställer ju till det från centrala besluten också men, men var, varför är det kommunala vetot så viktigt? Ja, det är ju den här demokratiska aspekten att ska det byggas ett nytt bostadsområde i en kommun krävs det detaljplaner. Ska man bygga en ny industri så krävs det detaljplaner. Och det är ju processer där medborgarna får vara med, ofta under flera år, i samråd. Kan ha synpunkter om hur staden ska förändras eller utvecklas. Och här har vi då redan en process med kommunala vetot att det finns inga sådana riktiga samråd eller där man är med under en längre tid eller man kan pröva vetot i domstol utan här har vi ett snabbspår som är ju då den enda möjligheten som finns för lokala medborgare att kunna påverka kommunpolitiker till vilket beslut som ska tas. Och Skulle man begränsa det här eller förändra det så att man, det finns en tidpunkt där man bortom det inte kan påverka lokalpolitiker då blir man ju väldigt maktlös där man hamnar i en situation där det kanske ska byggas vindkraftverk nära ens egna bostad utan att man kan påverka situationen överhuvudtaget. Att det är ju boendemiljöer där människor har valt att bosätta sig kanske för den specifika platsen eller det som finns i närheten. Och Då måste de människorna få en möjlighet att vara med i processen och säga till vad man tycker och att det finns politiker som kan ha samtal med dem om det. Och där tycker vi att det skulle vara väldigt olyckligt om man nu börjar då tumma på de här demokratiska instrumenten som ändå finns för att man då har målat in sitt hörn och inte har någon annan lösning som dessutom är en dålig lösning Tack så mycket. Jag tror att många stressade människor ute i landet faktiskt hoppas på Sverigedemokraterna idag och att det kommunala vetot får vara kvar. Tack så mycket Mattias Bäckström Johansson, energipolitisk talesperson för Sverigedemokraterna för att du kom hit. Och tack så mycket för att ni har tittat. Jag heter Kristoffer Jarnvall. Vi ses igen. Hej.